Hej och välkomna, ska jag säga. Nu är vi igång med ljudet. Här finns några få platser kvar för er som vill ha en plats. Så välkomna då till den sjätte, tror jag, föreläsningen i Europaparlamentets och CIEPs serie inför EU-valet. Cecilia Möller heter jag. Jag jobbar på Europaparlamentets kontor i Stockholm. Jag jobbar med Upplev Europa, som är en utställning om EU som finns här inne på Kulturhuset. Idag öppnar också en förtidsröstningslokal där, så ni är varmt välkomna dit in och rösta. Vi gör ju den här serien tillsammans med CIEPS, och vi är väldigt glada för det samarbetet. CIEPS står för Svenska institutet för europapolitiska studier. Och CIEPS är en välkänd och stark aktör här på detta. EU är ju, som ni vet, en viktig del av vårt samhälle. Det påverkar oss och är med oss på väldigt många olika sätt. Från det att vi öppnar kylskåpet till många beslut som fattas i en kommun, i riksdag och regering, och också vår omvärld. Och vi vill ju med den här serien öka kunskapen om EU, hur EU påverkar oss, och inför valet till Europaparlamentet, där ni alla har möjlighet då att påverka hur det blivande parlamentet ska se ut. Så idag har vi med oss Bernt Parusell från CIEPS, som ska snacka om migration, demografi och kompetensförsörjning i EU. Och det kommer att gå till så att Bernt och jag pratar lite grann i ungefär 30 minuter. Och efter det så släpper vi in lite frågor, 10-15 minuter, och kvart i ett ungefär så avrundar vi. Innan jag ger ordet till dig, Bernt, så vill jag bara säga att imorgon så ordnar EBU en toppkandidatdebatt. Och ni som är intresserade av att följa den, ni är hjärtligt välkomna till Upplev Europa, där vi visar den här debatten. Klockan 3, från 2:30 finns det fika. Den kommer att sändas i tv, så att då vet man att man kan synas på bild. Hjärtligt välkomna. Nu lämnar jag ordet till dig. Varsågod, Bernt. Ja, tack så mycket, Cecilia. Och väldigt kul att vara här. Och jätteroligt att se att så många har hittat hit för att diskutera migration och EU. Spännande. Eller hur? Precis. Och vi ska snacka migration ju. Och ganska nyligen då så antog ju EU den här stora migrationspakten, som vi kallar det. Kommissionen lade fram ett förslag 2020. Parlamentet antog den i april, och nyligen är den då slutantagen här. Vill du liksom beskriva lite hur den här kommer att få för konsekvenser för EU, migrationen i EU, och också parlamentets roll i arbetet med att ta fram den? Ja, absolut, gärna. Och just för alla jurister, eller för alla som följer det närmare, just idag så har alla rättsakter inom pakten publicerats i den officiella tidningen. Så nu finns det liksom att läsa de slutliga versionerna. Och jag tänkte att jag pratar lite mer om den här pakten för att ge information, och så försöker jag göra en liten bedömning och säga någonting om parlamentets roll också framöver när det gäller att implementera pakten. Och sen blir de andra delarna blir kanske lite kortare. Men om pakten så ska man ju säga att det har varit en väldigt lång följetong, svåra och långa förhandlingar, och medlemsstaterna har stått långt ifrån varandra, men till slut så kom man ju överens. Det blev en kompromiss, och den innehåller ju flera rättsakter. Jag ska gå vidare till nästa bild. Så. Och jag ska inte tala om alla de här rättsakterna så mycket, men de första fyra tycker jag är särskilt viktiga kanske att känna till. Och det är ju så att om man tittar på hur det går till när en asylsökande kommer till EU
tar sig då oftast på irreguljära och farliga vägar till EU, eftersom det för de flesta inte finns några lagliga inresevägar, så kommer ju människor till en yttre gräns via Medelhavet eller en landgräns oftast och söker asyl. Och där börjar alltså den nya processen med screening, och den här screeningproceduren är ny. Och den innebär då att alla människor då ska identifieras och registreras. De ska få en hälsoundersökning, man ska göra en säkerhetskoll, och så ska man göra, så ska det sluta med en spårindelning. Och de människor då som där man utgår ifrån att de har låg sannolikhet att få skydd, det är alltså tröskeln är 20%, de ska in i en gränsprocedur, så de stannar i princip vid gränsen eller i gränsnära områden, och ska då med presumtion och avslag hanteras snabbt inom 12 veckor. Och de som har en högre sannolikhet att få skydd, och den bedömningen gör man då utifrån nationaliteten, de ska ha en vanlig, alltså normal asylprocedur inne i landet, i princip som det är idag. Men där är målsättningen att det ska också gå relativt snabbt, att det ska utredas lite noggrannare naturligtvis, men det kan ta uppemot 6 månader är målsättningen. Och efter den här screeningen, ja, alltså 2 olika procedurer, antingen gränsprocedur eller normal asylprocedur, och syftet med detta är ju att få större effektivitet. Alltså screeningen ska leda till bättre kontroll över vilka som kommer in, och sen spårindelningen av de olika procedurerna ska leda till bättre effektivitet i beslutsprocessen. Och de personer då som, där man kommer fram till att de saknar skyddsskäl, de ska kunna avvisas snabbare. Så efter avslag i en gränsprocedur så ska ju då personen då vidare igen till en gränsåtervändande procedur, där man alltså då ska se till att personen faktiskt återvänder till hemlandet eller ett annat land som bedöms vara säkert. Och just det här med säkra länder är också en sak som har förändrats. Där blir det lite, så att säga, lättare för EU att betrakta andra länder som en person har en koppling till som säkra. Alltså dels första asylländer om någon redan har fått asyl i en annan stat utanför EU, eller säkra ursprungsländer eller säkra tredjeländer. Och det ska också göra det lättare att bedöma ansökningar då som ogrundade, att snabbt kunna avslå och avvisa människor. Och en specialitet i de här gränsprocedurerna är också är att människor då betraktas rent juridiskt som inte inresta. Alltså de befinner sig fysiskt då på territoriet, men man har en sak som kallas för the fiction of non-entry, som man betraktar som om de är i transit. De är inte officiellt inresta i EU, och det ska också då underlätta för återvändandet. Sen har vi den tredje här, asyl- och migrationshanteringsförordningen, och det är alltså det framtida Dublin-systemet, kan man säga. Vi har ju just nu Dublin-förordningen som reglerar vilket land som är ansvarigt för att pröva en asylansökan. Ofta, i många fall, är det första inreselandet, inte alltid eftersom det finns också familjeskäl till exempel, men ofta är det första inreselandet. Och de här Dublin-principerna, de förändras i princip inte eller bara marginellt. Det finns en ny punkt där att man ska ta hänsyn till om en person har ett examen från ett EU-land. Alltså om någon har, innan den personen sökte asyl, fått examen, studerat i något EU-land, så ska det landet vara ansvarigt. I övrigt ändras Dublin-kriterierna inte. Men det som tillkommer, det är en solidaritetsmekanism, och det är på grund av att första inreselandsprincipen gör ju att det är ofta Medelhavsländerna eller de länderna som ligger vid de huvudsakliga migrationsrutterna som blir ansvariga, och som då har ett större ansvar än andra. Och då vill man balansera det med solidaritet, att de andra länderna måste hjälpa till. Och det har inte fallit ut lika ambitiöst som det var tänkt en gång. Man har ju då, parlamentet har ju velat en obligatorisk omfördelning. Sverige ville det också en gång i tiden. Man har ju ändrat sig. Alltså en obligatorisk omfördelning av asylsökande så att det skulle bli bättre balans inom EU. Men det har det alltså inte blivit, utan det är bara en möjlighet som medlemsstater kan välja. Så de kan välja att ta över asylsökande från ett första inreseland, men de kan också välja att betala pengar eller att hjälpa till på andra sätt med praktiska projekt som ska underlätta för de första inreseländerna. Och för detta så krävs en ganska komplicerad
årlig planeringsomgång som då ska visa vad alla länder måste göra, så kan de ja, det behövs lägesbilder, prognoser och så vidare. Så ganska komplicerad procedur kan jag tycka. Och den fjärde som jag också tänkte nämna, den är nämligen också viktig, den är för kriser och force majeure och instrumentalisering. Och det man menar med det är att man vill ha en beredskap för att hantera plötsliga kriser när väldigt många människor kommer samtidigt över en gräns, eller om det finns en pandemi eller en naturkatastrof som gör att asylsystemet sätts i spel, eller om människor då instrumentaliseras av en främmande makt som liksom vill utnyttja människor, slussa dem till en gräns för att provocera och sätta press på EU. Och för sådana lägen då finns det då den här förordningen om kriser och force majeure. Och den kan då innebära att fler personer hanteras i gränsprocedurer uppemot alla, alltså även de som har skyddsskäl. Och det innebär ju då också att många då kan avvisas direkt vid gränsen om de får ett avslag. Och medlemsstaterna får också ta mer tid på sig för registreringen och för prövningsprocedurerna. Och tillsammans med Schengenreformen som också nu blir verklighet, så kommer det också att vara möjlighet för i instrumentaliseringssituationer att stänga gränsövergångar eller begränsa öppettiderna i gränsövergångarna. Så det är kanske några viktiga instrument här. Sen utöver det så är det ju också ett nytt direktiv om skyddsgrunderna, alltså vilka ska få skydd, med harmonisering av mottagande villkoren, en gemensam europeisk asylbyrå som får ett förstärkt mandat, Eurodac-databasen med fingeravtryck utvidgas, och det blir ett nytt ramverk för mottagande av kvotflyktingar. Och som jag sa så har det ju varit en svår resa, och medlemsstaterna har stått långt ifrån varandra, och det beror ju på att, alltså, om man grovt förenklat skulle jag kanske säga att de första inreseländerna runt Medelhavet, de ville ha så mycket solidaritet och hjälp av de andra staterna som möjligt. De ville helst ha ett omfördelningssystem. Men det fick de inte. Och de länderna västerut och norrut, de vill ju egentligen helst inte att människor ska röra sig vidare från de första inreseländerna. De vill ju att de helst stannar kvar där. Så det har varit de liksom svåraste positionerna att få ihop. Och det man har gjort då är ju att urvattna egentligen de ursprungliga tankarna, så att solidariteten blir inte så stark som man kanske hade förväntat sig från vissa håll. Å andra sidan blir inte de här gränsprocedurerna så omfattande heller som vissa länder kanske har velat ha. För det finns ett övre tak där också. Ett land som har väldigt många asylsökande behöver inte hantera alla inom gränsproceduren, även om de har låg sannolikhet att få skydd, utan de kan tillämpa ett tak. Och det kan ju då i princip innebära att människor ändå kommer in och ändå möjligtvis hittar ett sätt att röra sig vidare inom EU. Så på så sätt är det inte, kanske går det inte så långt som de olika aktörerna kanske i början hade hoppats på. En annan aspekt är att alla länder står inte riktigt bakom det. Alltså det har varit en kompromiss, men Ungern och Polen har röstat emot, och flera andra länder har röstat emot enskilda förslag eller lagt ner sina röster. Så det är ju också en utmaning när alla inte ändå står bakom det här nya systemet. Polen har ju till och med sagt att vi kommer inte att tillämpa det. Det går ju inte. Alltså de måste ju göra det, för det blir bindande för dem också. Men det säger ju någonting om kanske utsikterna framåt, att det blir ganska svårt att tillämpa det. Och sen är hela systemet också, när jag läser det, otroligt komplicerat och ganska byråkratiskt på sätt och vis också. Och det gäller framförallt kommissionen. EU-kommissionen måste verkligen bygga upp en förvaltningsstruktur för att kunna hantera den här solidaritetsmekanismen. Det blir inte helt enkelt det heller. Men om man ska säga någonting om parlamentet och vilken roll som parlamentet har spelat, det är ju medlagstiftare, och parlamentet har gjort ett ganska ordentligt gediget arbete här. Alltså de har ju till och med beställt extra konsekvensanalyser, eftersom de tyckte att kommissionen i början hade inte bra konsekvenstänk. Och de genomförde en massa liksom utfrågningar av experter och så vidare, och hade då, alltså parlamentet utvecklade ju sin position kring de olika rättsakterna som de sedan förhandlade med rådet.
I slutändan tror jag att parlamentet fick ge med sig eller fick ge efter på ett antal punkter eftersom de ville inte riskera att hela paketet inte skulle bli av. Och rådet sa ganska tydligt att det finns nästan inget utrymme att förhandla eftersom det har varit så svårt att hitta en kompromiss mellan medlemsstaterna. Så vissa förbättringar har kanske parlamentet fått till när det gäller till exempel en övervakningsmekanism utifrån grundläggande rättigheter, att det går rätt till. Men i mångt och mycket så har parlamentet fått ge efter. Och framöver så tror jag att det blir mycket fokus nu på implementering. Det finns alltså en tvåårsperiod där pakten ska genomföras i verkligheten. Och då finns ett antal detaljer som fortfarande behöver utredas som är ganska otydliga fortfarande. Och där behövs ju parlamentet också som en granskande och övervakande aktör. De kommer ju att följa den här processen. Och sen kan man alltid... jag tror att det blir lite mindre fokus på ny lagstiftning under nästa mandatperiod eftersom det är svårt att tänka sig att hela det här paketet omförhandlas igen. Jag tror att ingen vill göra det. Men däremot så är det mycket möjligt att enskilda delar av det ändå görs om igen. Så inte helt uteslutet att det blir en ny lagstiftning. Det finns också vissa lagförslag inom migration som inte har blivit klara under den här mandatperioden. Ett direktiv om återvändande till exempel. Men parlamentet kommer nog att spela en större roll som initiativ tagare eller för att föreslå, kräva ändringar, granska hur det nya systemet implementeras och sen tillämpas. Ja, och ställa kritiska frågor till kommissionen, alltså mer en granskande kanske övervakande roll än en lagstiftande roll just när det gäller då asyl- och gränspolitiken, skulle jag säga. Tack. Och så kan vi tillägga att CIEPS kommer så småningom med en rapport om det här nya lagpaketet, eller hur? Ja. Som den intresserade ju kan läsa på cieps.se så småningom. Och ni kommer att ha ett seminarium om det också. Sådär. Sannolikt, ja. Sannolikt, ja. Finemang. Finns det något annat då som händer vad gäller asyl och migration? Och jag tänker också på vad man talar ibland om migrationspolitikens externa dimension. Det kanske du vill säga någonting om och förklara begreppet kanske. Ja, absolut. Alltså för migrations- och asylpakten den reformerar ju framförallt hur vi inom EU hanterar asylsökande flyktingar. Men det finns ju en extern dimension också, alltså hur man då försöka i samarbete med andra länder eller genom insatser i andra länder försöka åstadkomma migrationspolitiska mål. Alltså i huvudsak att begränsa migrationen, att förebygga migrationen, att kanske förbättra situationen i ursprungsländerna så att människor inte ska behöva fly. Så den här externa dimensionen den har kommit att spela en väldigt viktig roll. Det har nu på sistone varit ganska mycket aktivitet med nya överenskommelser som EU då förhandlade och skrev under med ett antal länder i Nordafrika. Tunisien förra året och i år har man skrivit överenskommelser med Egypten, Mauritanien och Libanon. Och det går ju ut på i grunden att de här länderna ska hjälpa, eller de ska helst se till att inte så många sätter sig i båtar och försöker komma till EU. Det gör man ju på olika sätt. Alltså man stödjer gränskontrollverksamheten i de här länderna. Man ger dem utrustning. Man ger i vissa fall också pengar för att de ska kunna ha ett mottagande system för flyktingar och så vidare. Och de här samarbeten som nu finns, de bäddas ju också in nu i ett större sammanhang. De här överenskommelserna innehåller ju också infrastruktursatsningar, olika typer av investeringar, framförallt då naturligtvis en hel del pengar för olika ändamål. Så det är en sak som EU gör och jag tror att den utvecklingen kommer också att fortsätta. Så fort ett land blir viktigt som ett transitland så kommer EU vilja samarbeta för att på något sätt försöka kontrollera migrationsflödena. Sen finns det ett arbete också med påtryckningar eller hävstänger kan man säga. Att om länder då inte samarbetar när det gäller återvändandet, alltså att asylsökande som får avslag här ska återvända, då vill man ju så att säga få dem att samarbeta med oss. Och då kan det finnas positiva och negativa incitament och det diskuteras väldigt mycket då, nu kring att använda bistånd som en hävstång. Antingen att man stoppar biståndet till länder som inte samarbetar eller motsatsen att man ökar biståndet då, för de länder som samarbetar bra.
Handelsregler, där har man kanske inte kommit så långt att använda det som en hävstång, men visering är också en sak där man alltså har, vill arbeta fram en ny viseringssuspenderingsmekanism, alltså att länder som är viseringsfria då, att man inför då viseringskravet igen ifall de inte samarbetar som EUs beslutsfattare förväntar sig. Så det är också en sak. Och sen en sak som jag tror bubblar allt mer, det kallar man ofta för externalisering, alltså att det finns ju förslag att utlokalisera, att flytta hela asylproceduren, asylrätten till länder utanför EU. Storbritannien, som inte är med i EU längre, de har ju gått långt, de har ju ett konkret avtal nu med Rwanda och vill skicka människor som kommer irreguljärt till Storbritannien till Rwanda. Men Italien har också gjort en deal med Albanien som jag, det senaste jag hörde var att det ska sjösättas efter sommaren eller under hösten. Där de alltså också vill ta människor som de plockar upp eller räddar i Medelhavet till Albanien istället för till Italien. De här förslagen ser ofta väldigt olika ut och är olika, låt oss säga, radikala. Alltså vissa menar ju att vi ska egentligen helt sluta att ta emot asylsökande här, utan människor ska söka någon annanstans. Och de som kommer hit ska också flyttas någon annanstans för att söka därifrån. Jag ser alltså just nu ser jag inte riktigt att man på EU-nivå verkligen kommer så stora steg framåt med detta. Det är också så att den nya migrationspakten öppnar egentligen inte upp för det. Alltså att skicka människor till ett tredje land som de inte har en koppling till. Utan det finns just, alltså man kan inte bara ta en person som kommer från Azerbaijan och flytta den personen till Marocko om inte personen har en koppling till Marocko. Det kan man alltså inte göra inom ramen för för asylprocedurförordningen. Men det kan ju ändras och det finns ju förslag, politiska förslag från olika partier i Europa som vill ändra på det så att det blir möjligt. Och jag tror att mycket att utvecklingen är så att det kommer nya förslag redan. Det beror lite på den här statistiken som jag tänkte visa. Det är ju väldigt enkelt. Alltså det är antalet första gångs asylsökande i EU. Och där ser man ju att efter pandemiåren så går ju antalet sökande upp igen. Och det är ju många politiker oroade över vad det kan leda till om det blir nya kriser och så vidare. Och då är det ganska mycket tankar om alla möjliga mer eller mindre radikala lösningar. Intressant kanske att man nu har kommit fram till den här pakten, men många utgår tydligen inte riktigt ifrån att den här pakten verkligen löser alla problem, utan det kommer redan förslag på nya saker som egentligen pakten inte ens tillåter. Det här är förresten situationen vid de yttre gränserna under förra året, där man också ser att rörelserna på olika rutter in i EU har ökat. Inte överallt, men alltså den centrala Medelhavsrutten som är så viktig, den har ökat, och den särskilt farliga rutten då i Västafrika då från Mauritanien till exempel till Kanarieöarna, där har det också varit en ökning, en väldigt farlig rutt. Det är man alltså orolig över och försöker då komma med nya förslag. Vi ska snacka lite demografi också ju, väldigt bredda perspektivet lite, och vi hör ju ofta att EUs befolkning både åldras och minskar, vi föder inte tillräckligt många barn då, och jag tänker ur ett arbetskraftsinvandringsperspektiv, hur ser det ut? Kommer vi behöva migration från andra länder? Finns det någonting EU kan göra här, eller medlemsstaterna som löser det själva? Och precis, kan i vilken mån hjälper EU medlemsstaterna att liksom kompetensförsörja här? Ja, det är nog en allvarlig fråga och verkligen en framtidsfråga på olika nivåer. Alltså de senaste befolkningsprognoserna från Eurostat visar ju att EUs befolkning i sin helhet kommer att öka lite grann i 3 år till. Sen är kulmen så att säga nått, och då börjar befolkningen minska.
Det är olika i olika länder. I Sverige kommer den här minskningen mycket senare, alltså enligt de här prognoserna i alla fall. Alltså det, men i många länder har den redan börjat, och i EU som en helhet då börjar alltså befolkningen minska. Sen ändras ju också sammansättningen av befolkningen på så sätt att vi blir inte bara då färre så småningom utan också äldre. Att den gruppen människor då i arbetsför ålder blir mindre i förhållande till gruppen äldre. Och sen kommer då arbetsmarknadsproblematiken naturligtvis också in där det finns en brist på arbetskraft i många länder. Intressant. En intressant uppgift som jag har sett det är att EU-kommissionen har hittat eller har identifierat 42 bristyrken och det är bristyrken i hela EU. Alltså där det inte finns något överskott i något land egentligen utan alltså yrkesprofiler som det är brist på överallt. Dessutom så har ju då varje land olika bristyrken och egentligen behövs det alltså en arbetskraft och då kan man ju också fundera över vad EU kan göra, vad kan våra politiker, alltså är det överhuvudtaget en EU-fråga? Det är inte lika tydligt jämfört med området asyl och gränser eftersom arbetskraftsinvandring är en fråga där medlemsstaterna fortfarande har ganska mycket kompetens kvar. Alltså EU får till exempel inte reglera hur många som får komma som arbetskraft. Det finns ju viss EU-lagstiftning då, alltså ett direktiv som ska underlätta för högkvalificerade tredjelandsmedborgare att komma. Det finns ett direktiv också om säsongarbetstagare. Men antalen kan inte kommissionen styra över och länder får säga nej och de får ha parallella system för arbetskraftsinvandring också. Vilket kanske också är rimligt på så sätt att behoven ser ändå lite olika ut i olika länder. Men kommissionen har ändå blivit ganska aktiv inom det området också. De föreslår ett nytt koncept som de marknadsför nu ganska mycket som kallas för talangpartnerskap. Det går ut på att man egentligen vill ha samarbeten mellan EU-länder eller vissa EU-länder och vissa tredje länder. Och tanken är egentligen att ett överskott av arbetskraft i ursprungslandet ska möta alltså ett behov i destinationslandet i EU. Då ska man alltså, ska de länderna alltså jobba tillsammans och se om man kan ha ett ömsesidigt då gynnsamt utbyte och ge människor då en möjlighet att migrera lagligt som arbetskraft. Det finns bara pilotprojekt kring det här än så länge så det används inte i jättestor skala men det är någonting som jag skulle gissa att kommissionen kommer driva vidare och parlamentet har ju också varit positivt till det och det finns också ett lagförslag nu som ligger som kom ganska sent under den här mandatperioden om en så kallad talangreserv. Det kallas för talent pool på engelska och det är i princip en databas som ska hjälpa arbetstagare i utlandet, alltså i länder utanför EU att ladda upp, alltså de kan göra en profil, ladda upp sina CV och så ska då arbetsgivare inom EU försöka, de ska kunna hitta lämpliga kandidater, kunna ta kontakt med dem och tanken är att det också då ska leda till en möjlighet att de ska få invandra. Så det finns ändå saker som EU tänker göra, de kan ge finansiering också. Och en tanke som jag har kring det är ju också att större EU-länder har ju lättare att marknadsföra sig själva som destinationer på en global, alltså i den globala konkurrensen om arbetskraft. Men för mindre länder är det inte alltid så självklart. Alltså Slovakien och Slovenien blandas ofta ihop. Ibland blandas Sverige ihop med Schweiz. Så det är inte så självklart att mindre länder kan marknadsföra sig så väl. Så där är det inte uteslutet att EU ändå kan hjälpa till med specifika projekt eller med att marknadsföra EU som en helhet och ja, underlätta för sådana processer. Men det här med talangpartnerskap är inte helt självklart utifrån svenska förhållanden eftersom vi har ju inte en arbetskraftsinvandring som regleras då genom bilaterala avtal mellan Sverige och utvalda tredje länder. Men kanske en intressant sak att följa. En annan aspekt, bara för att runda av just också det,
Det är ju också en resurs är ju också nyanlända som redan finns i landet och integrationen. Alltså om det skulle förbättras kan det ju också ha bra effekter på arbetsmarknaden. Men även där skulle jag säga att EU har relativt lite kompetens. Det här kan man också finansiera projekt, åtgärder och sådär. Man kan byta ut information, man kan jämföra integrationspolitiken i olika länder och dra slutsatser av det. Så det finns en hel del man kan göra där och det är också någonting som även parlamentet har jobbat med. Men inte, ja, det blir inte så hands-on att EU liksom har ett direktiv eller en förordning om hur integrationen ska fungera. Så är det alltså inte inom det området. Ja. Stort tack, Bernt. Jag tror vi har lärt oss väldigt mycket om det här väldigt stora och breda ämnet. Vi ger dig en applåd. Tack. Då har vi lite tid för frågor. Ska vi se. Vi börjar där och sen tar vi dig efter. Jo, du pratar mycket om gränser. Vad jag förstår så många som kommer till Sverige kommer med flyg alltså. Hur sköter man det? Alltså de kommer till Arlanda. Ja, alltså den här screeningen som jag nämnde, den är ju, man tänker kanske framförallt då på Medelhavsländerna där människor liksom kommer över havet eller eller östra landgränser där de kommer över gränsen, men screeningen gäller ju också i Sverige och det är ju då till exempel för människor som kommer med flyg direkt från ett tredje land eller också för personer som ändå lyckas ta sig förbi registreringen under resans gång, alltså som inte registreras i andra länder eller screenas, och de när de sen påträffas i Sverige och inte har handlingar, alltså uppehållstillstånd och vill söka asyl, då ska screeningen gälla dem också. Så att det här är inte bara, och även gränsprocedurer, det blir alltså inte bara en sak för de första huvudsakliga inreseländerna utan också för de andra länderna, även om det kanske inte blir lika påtagligt, men vi behöver ju sådana procedurer här också. Så det kommer nog Migrationsverket och polisen att arbeta med, tänker jag. Tack, då har vi du där. Tack, Sara Westerberg heter jag, jobbar på International Rescue Committee. Vi är en humanitär organisation som jobbar med människor på flykt. Jag undrar hur hela den här pakten och implementeringen. Vi ser att det kommer, förutom vidare bosättning där Sverige ju kraftigt har minskat antal och även lagt på integrationspotential och så vidare. Om man är en människa på flykt men som inte kvalificerar sig kanske under asylkonventionen, skapar pakten ytterligare eller begränsar den säkra och legala vägar in till EU och till Sverige i förlängningen? Ja, ingen helt enkel fråga. Alltså det här ramverket för vidarebosättning som nu finns, den ska ju egentligen se till att länderna använder liknande kriterier när de väljer ut kvotflyktingar och tar in dem. Och, alltså hur hela den processen ska skötas. Men inget land blir tvunget att ta emot kvotflyktingar på grund av det ramverket. Och pakten i övrigt skulle jag säga, den adresserar ju inte riktigt frågan om lagliga vägar. Och det är kanske en av bristerna som man kan se. För att, det är ju just en av de fundamentala problemen att vill man söka asyl, om man inte kommer från ett viseringsfritt land som Colombia till exempel, då kan man ju resa utan visum. Då finns det i vissa fall en laglig väg kanske att man kommer som turist och sen söker asyl. Men för de allra flesta finns inte sådana vägar. Då blir det jättefarligt och då uppstår ju den här situationen vid Medelhavet där folk drunknar och så vidare och överfulla anläggningar när många kommer samtidigt. Och det ser jag inte riktigt att pakten åtgärder, utan den grundproblematiken står kvar. Parlamentet har ju i flera gånger sagt att man gärna vill ha ett system med humanitära viseringar. Men det har inte kommissionen eller rådet gått vidare med. Tack. Då hade vi en dam här borta. Och sen.
Ja, min fråga har du delvis berört, men till att börja med, Frontex, grafiken här kommer från Frontex. Är de på något vis explicit berörda av den här pakten nu? Eller gäller samma instruktioner och samma tillvägagångssätt för Frontex i fortsättningen? Och den andra delen var du som sagt inne, eller förra frågan, men just det här att i alla fall i svenska politiska debatten som man ofta talat om pakten, ett argument för är att det är så fruktansvärt med alla människor som omkommer och så vidare. Men på vilket sätt skulle det stoppa genom det här? Alltså det handlar ju om en massiv informations åtgärd och i alla de här berörda. De människorna vet ju genom nyhetsinslag, dokumentärer, att de har en bror som har drunknat och ändå ska de över Medelhavet och går in i de här ranka båtarna. Alltså, jag ser inte kopplingen hur man kan tro att det här flödet stoppar genom alla de här aldrig så kloka åtgärderna för att få ordning och reda inom EU. Men den externa dimensionen, har den inte ens varit upp i debatten, i alla debatter kring? Ja, bra fråga. Alltså, jag kan hålla med dig att grundproblematiken består. Jag tror att det finns en politisk förväntan att den här pakten är tuff och är mer effektiv och att den i och med de här snabba gränsprocedurerna och så vidare, att den får en avskräckande effekt. Så att färre människor gör resan. Det kan man tro på eller inte tro på. För att, jag menar, drivkrafterna, precis som du säger, de är så starka. Och det finns så många som konflikthärdar och problem runt om i vårt närområde. Att, alltså, jag kan inte tänka mig att människor då helt enkelt väljer att stanna i landet där det är krig. Utan de kommer att fortsätta försöka. Sjöräddningen har inte pratat om, och den adresseras ju inte heller riktigt. Alltså sjöräddning, EU har inget gemensamt system för sjöräddning på Medelhavet till exempel. Och Frontex, när de är där och påträffar människor, då måste de ju rädda. Och de ser också situationen, de övervakar ju de här migrationsrutterna. Men det finns liksom inget uppdrag att en EU-myndighet ska på ett systematiskt sätt vara ute och rädda människor. Så där tror jag inte att pakten i sig gör så mycket skillnad framöver. Tack, då ska vi se här. Ja, hej. EU har haft och håller på att göra ganska många avtal med ursprungsländer och transitländer. Får se om det blir framgångsrikt eller inte. Men det intressanta är att EU är också ett transitland, ett transitzon kan man säga, när det gäller alla som åker till UK och England. Vad som helst. Yeah. Så jag undrar bara, kan du prata lite mer om, eftersom EU är ett transitland, hur förhåller EU-regler med England till alla avtalen som ni håller på att göra med tredje länder? Tack. Ja, alltså jag är osäker om jag kan så mycket om just Storbritannien, men visst är det så att det syntes ju på den här bilden att det finns också exits towards the UK, alltså människor då som från Frankrike tar sig till England. Sedan Brexit är ju inte Storbritannien med i Dublin-systemet längre, så de har egentligen inget sätt att skicka tillbaka de här människorna till ett EU-land där de har varit innan. Det vill de ju gärna, men det får de inte längre. Och det kanske också har gett inspiration till den här dealen med Rwanda. Men jag menar, vi gör avtal med transitländer, men det EU är också ett transitland. Ja. Vad för slags avtal har ni med England? Jag vet inte om EU är intresserat så mycket av det. Varför skulle... Alltså, det är ju också det med transitländer, om man då menar att man kan utlokalisera asylproceduren eller skickat människor då till ett annat land utanför EU. Varför tror man att de länderna skulle vara intresserade av det? Alltså, om man vill uttala lite drastiskt, alltså varför människor som inte vi vill ha, varför skulle
andra länder vill jag ha dem. Jag menar, det är väl det som är kruxet här. Alltså Rwanda, jag ser det som ett undantag. Och Albanien med sitt speciella förhållande med Italien ser jag också som ett undantag snarare än en regel. Jag tror inte att det finns jättemånga länder som skulle säga att vi tar gärna emot asylsökande som EU inte vill ha. I så fall handlar det kanske om mycket pengar. Det skulle kunna vara tvivelaktiga regimer som kan tänka sig det för att de känner att de kan tjäna pengar eller stärka sin makt. Så jag ser inte riktigt att det blir den stora lösningen. Eller? Tack. Hej, jag heter Nina. Jag jobbar på Vårdförbundet med internationella frågor. Och jag har en fråga gällande asylrätten versus tak och de här force majeure-reglerna som tydligen då infaller när det är, om det händer kriser och katastrofer i världen. Hur värnar man den riktiga asylrätten om man har specialregler inom EU som liksom förenklar allting? Det är min ena fråga. Och den andra frågan är, för jag undrar också, finns det någon myndighet ovanför EU som kontrollerar det åt oss? Har FN, så att säga, kan de smälla EU på fingrarna om man inte, vad heter det, värnar asylrätten? Och sen den andra frågan är om Turkiet samarbetet som har pågått. Hur faller det in i det här nya systemet? Tack så mycket. Ja, spännande frågor. Alltså, när det gäller instrumentalisering och den här krismekanismen, ja, den har ju, där finns ju risker att att rättssäkerheten minskar då när det blir procedurer vid gränserna för alla och när man ska avvisa folk och när man då ska kunna stänga gränsövergångar. Frågan är hur mycket det kommer att användas, och här finns ju lite olika scenarier också. Kommissionen vet jag säger att det här blir bara för extrema undantagsfall, så de ser egentligen inte att det här är någonting som kommer att tillämpas väldigt mycket i verkligheten. Men samtidigt, alltså om det blir fördelaktigt för en medlemsstat att använda det systemet, då kan de ju kräva att de får tillämpa det. Och om jag ser framför mig en situation där flera länder tillämpar de här särreglerna för instrumentalisering eller kriser, då blir det jättekomplicerat att övervaka. Det blir otroligt komplicerat också med solidariteten. Det finns ju också solidaritetsmekanism kopplat till det. Och om man tänker sig en situation där på olika håll i Europa olika krismekanismer aktiveras, då blir det, kan det bli ganska kaotiskt, skulle jag tro. Din andra fråga om FN eller en organisation som kan slå EU på fingrarna. Ja, jag vet inte riktigt. Alltså, det finns ju internationella konventioner, så det som EU gör måste ju ändå vara inom ramen för det vad internationella konventioner tillåter. Flyktingkonventionen till exempel och andra där det regleras om non-refoulement-principen till exempel. Och så finns ju UNHCR som ska tillämpa eller övervaka att flyktingkonventionen tillämpas på rätt sätt. Men de har... De kan ju komma med kritik, men det är inte säkert att medlemsstaterna lyssnar på det. Storbritannien har inte lyssnat på dem, för de har ganska tydligt sagt att vi kan inte ha, att de är emot ett system som innebär att ansvar, att ett land bollar över sitt ansvar för skyddssökande till ett annat land. Det har de sagt, men så har Storbritannien ändå gått vidare med det. Så jag vet inte riktigt. Och när det gäller just migrationspakten, den har ju då i princip UNHCR och IOM också välkomnat. Alltså jag tror att det utifrån tanken mest att de menar att det hade varit värre om EU inte hade nått någon kompromiss. Alltså om den nuvarande situationen hade fortsatt. Då är det bättre med den här pakten, och de säger mycket kommer, om den blir bra eller dåligt utifrån mänskliga rättigheter beror mycket på hur den implementeras. Ungefär så, jag kan inte tala för UNHCR, men det är så jag har förstått deras budskap, att de ändå menar att det här är en kompromiss som är bättre än ingenting.
Turkiet. Turkiet. Ärligt talat har jag inte full koll på det längre. Det var ju, spelade ju en väldigt viktig roll, men jag vet inte i vilken utsträckning det är fortfarande aktivt. Alltså om det fortfarande, om pengarna fortfarande flöder, om de fortfarande försöker hindra människor från att resa till Grekland. Jag tror att i princip är det fortfarande i kraft, men jag har kan inte säga så mycket mer om det. Tyvärr. Vi har en, du hade en fråga, och vi hade en fråga här först. Du ska få ställa. Så två korta frågor då, tar vi. Tack. Tack så mycket. Du nämnde att ingen vill riva eller omförhandla den här pakten. Jag tänker, vi står ju inför att eventuellt få ett parlament som ser väldigt annorlunda ut än vad det är, med en ökad nationalkonservativ gruppering i parlamentet som motsätter sig pakten därför att de tycker att den öppnar för en större migration till EU och accepterar en större migration. Kan vi se en förändrad balans i parlamentet som möjliggör för parlamentet att öppna igen omkring detta? Eller handlar det mer om de små specifika eller mindre specifika frågor som kan komma att förhandlas i framtiden? Tack. Vi kan ta din fråga samtidigt så tar vi svaret. Ja, det var en bra fråga. Min fråga är, tror du att situationen för de papperslösa eller antalet papperslösa kommer att påverkas av den här nya migrationspakten? Mycket bra frågor som ni ställer, verkligen svåra frågor också. Alltså när det gäller pakten, om den kan förändras igen, alltså det finns saker som måste verkligen definieras närmare. Alltså till exempel hur långt, alltså om EU ska ha en gemensam lista över säkra länder, eller om alla medlemsstater får göra var för sig, det har jag ännu inte förstått vad föreskrifterna då i den nya förordningen innebär. Det ska ju bli lättare att klassa tredje länder som säkra, men exakt hur det ska gå till, vilka kriterier och så vidare, vet jag inte. Och samma gäller egentligen gränsprocedurerna, där man inte heller riktigt vet, är det förvar i princip? Alltså kommer människor att sitta i låsta anläggningar där de inte kommer ut, eller hur mycket får de komma ut? Måste de vara där vissa tider, eller blir de verkligen inlåsta? Det där vet man inte riktigt än. Alltså det finns många sådana delar som där det måste komma närmare liksom riktlinjer från kommissionen. Omförhandla pakten. Alltså en intressant sak har ju varit, i helgen så har 15 inrikesministrar skrivit ett brev till EU-kommissionen där de har sagt att de vill gärna se ett koncept för någon form av utlokalisering, alltså att utlokalisera asylproceduren till tredje länder. Och en sak som de då nämnde var att ändra paragrafen i asylprocedurförordningen som säger att människor måste ha en koppling till det säkra tredje landet. Alltså kanske ta bort det, eller alltså på något sätt öppna upp för en Rwanda-lösning i princip. Alltså att människor då även ska kunna skickas någonstans när de inte har en koppling dit. Om det verkligen blir så, ja, men det är en politisk fråga. Det kan parlamentet naturligtvis också ta ställning till, om det är någonting man vill ha eller inte. Vi får se. Din fråga var om... Papperslösa. Alltså regularisering till exempel är ju ingen fråga som EU jobbar med. Alltså om det ska finnas amnestier eller regulariseringar. Vissa länder gör ju det. Papperslösa. Alltså, nej, jag tror inte att det finns en direkt... Man måste fundera nästan lite. Men jag ser ingen direkt effekt. Man utgår ju från att gränsprocedurerna gör det mer effektivt att skicka tillbaka människor. Men om det verkligen fungerar vet vi inte. Vi vet att det är jättesvårt med återvändande. Jag ser inte att det finns liksom ett nytt instrument här som plötsligt löser den här frågan på ett magiskt sätt. Tack till er, ett tålamod för detta. Och tack Bernt. Nästa vecka så talar Mats Engström om den gröna omställningen, flaggskepp i motvind. Vi är här några minuter till ifall någon vill komma och ställa någon ytterligare fråga och diskutera någonting. Ni är hjärtligt välkomna över till Upplev Europa och förtidsrösta. Och imorgon, titta på debatten, klockan 3 var den.
Ja, det var väl egentligen det. Tack för oss. Trevlig eftermiddag.